God morgon världen. Det är showday för mig. Jag fick börja med att duscha. För att färgen har blivit helt grön. Så att jag har duschat av yttersalagret som Janne sa att jag skulle. Och sen får jag väl lägga nytt. Men ja, det ska vara första gången för allting tror jag. Det har aldrig hänt mig förr. Men ja, vad fan. Jag ska inte tävla förrän i eftermiddag så att det är lugna puckar. Så väntar svar från Abbe vad vi ska göra för något. Men jag känner att jag torkar till sen igår. Jag tror nog att jag ska kunna gå vägen bara få lite ny fin färg. Som Black Eyed Peas skulle sagt, let's get it started. Nu rör vi oss till arenan, fullkittad, fullpackad. Bam! Måste lägga ny färg eftersom att den förra släppte. Det blev ju alldeles grönt. Jag tror att det är någon slags svett-oxidering, tjohej. Men jag har fått klartecken i alla fall att kunna lägga ny så det är inte något konstigt. Så att rör mig lite tidigare för färgen så är det pang på. Så ska vi se om vi kan lösa ett nordisk upp också. Fingers crossed och sen uppdatering från backstage. Vi tror ju inte nu att Fredrik kommer klara det. Nej, tveksam. Han står här och leker influencer lite. Där har vi honom. All hög person. Influencer. Gör en split jump. Va? En split jump. Nej. Det blir inget. Det blir inget med det. Så mycket influencer är han inte. Nej. Det måste man kunna jag. Det där är dance moves på klubben eller? Vad man gör backstage. Okej, hur känns det? Det känns bra. Det kommer gå. Kommer vi på. Ja, vi ska väl vinna. Det är väl tack. Ni hörde det här först. Tror vi det? Ja. Är vi säkert? Det är vindstilla så att, ja, det är ganska. Det har vi. Nu har vi fått färg på oss och det är lite glädjekramar i bakgrunden. För två töser här ska till VM. Så vi blir ett sabla in på VM. Ja. Jävligt kul. Ja. Det är crazy! Klockan är typ 12 nu i finsk tid. Och det är finsk tid vi utgår ifrån. Ja, Ja. finns man är i den tiden man är. Alltså de är generationer så många gånger så man vet inte om det är liksom spansk eller finsk eller norsk eller dansk tid. Jag tror faktiskt att det kan vara brasiliansk tid. Ja, Knepet är att man är i den tiden man är i det landet. Manjana. Vad säger man? Perkele. Perkele. Exele, kaxele, korv. Ja, lint och hamburgerleinen. Fågelhamburgare. Fågelhamburgare? Ja. Gott. Nej men det är typ 1 timme tills det drar igång här. Nej, jag har faktiskt.
Citycola. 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 Det är jättesurt. Men Det drar igång på scenen här om drygt en timme. Det är Classic Bodybuilding Junior, Classic Bodybuilding först, sen är det Classic Fysik. Så att jag tror spontant att jag är uppe om sådär 1,5, kanske 2 timmar. We will see. Så att, men det börjar dra ihop sig ganska bra på kroppen, allting känns fint. Så att, och så kör man en sån här dubbel video. Man gör en video av en kille som gör en video. Det är bra. Så vi ses när jag tar av mig tröjan helt enkelt. Sådär. Start nummer 88. Och nu ser det ut som att det har fallit bort en del killar, så vi blir bara 4 i klassen. Det är kul. Så. The influencer Influencer is life. Nej men 4 stycken, så att ja, då får vi väl köra. Jag skiter i många där, bara vi är här för en titel. Inte för att glänsa över 71 personer. Är vi 4 som är här, ja men då får man försöka vara bästa 4 personer. Det är inte så mycket svårare. Jag vet inte om ni har sett det, men... Nej, det är inte den under. Jo, jag har ju haft den på alla klipp. Ska vi ta vi kan ju ta en sväng om så man får se hur jag ser ut. Så gör det. You and I together is what I see. When we're spending time together, think back to everything I've done. Now that I am here forever, wait on me feels like a ton. nu laddar vi in på Troive. Vi är redo med dubbla mobiler. Jag är redo med denna. Miesten osioihin. Landslagshörsar kilar in de stora herrarna. Kalle Lundqvist har vi där närmast. Bakom honom har vi vår kära Robban och ytterligare bakom sig Miran. Odotellaan, että tuomarista valmistautuu tähän vaativaan tehtävään. Vähän hörpätään vettä ja... Här kommer gossarna in. Det är hela 4 till antalet. Vi trodde det var 5. Numero 85 tänään, Mikko Muttonen, Finland! Troive längst till vänster. Numero 86, Jani Peltoniemi, Finland! Numero 87, number 88, Martin Troive, Sweden!
back from the dead. Ladies and gentlemen, you're all invited to go fucking mental on this motherfucking drop. The countdown has just begun. Are you ready? Let's go. Now we're back from the dead. Kannustusta yleisöltä kaivataan kyllä kovasti. Live-kommentar. Live-kommentar, det ser bra ut. Ser bra ut. Det ser bra ut. Sweden 88, Martin Troive, Ruotsi. Number 88, Martin Troive, Sweden. Thank you. Jag vet inte om ni hann se det där. Men det var en kaka som snoddes där. En glutenfri kaka med choklad. Det är bara en klass i fysikklass. Så att direkt nu så kommer det bli final. Eller ja, det var ju final. No shit i och med att jag gjorde sitt fria. Prisutdelning var det ordet jag letade efter. Det är bra att jag har Maria med som har stöttat mig hela resan. Och nu ser vi att där kommer han. Full as a house. Full as a fucking house. Såg det bra ut? It flows. It flows. The fourth place goes to Jani Peltonen, Finland. The third place goes to Mikko Muttonen, Finland. I'm not telling you. The second place goes to Martin Troive, Sweden. Bra Martin! Ja tänään voittajana Men's Classic Physique avoimessa sarjassa on Lennart Alpi, Finland! Voittaja!
är den blandat och lapplis. Kan jag få vänster sida? Absolut. På vilken sida vill du bestämma hur att leta den? Vad får med Bartlis? Ja, och får Bartlis bästa vinkel också. Så. Ja, det tror jag väl. Peace out! Nej, fokus var inte min starka sida. Ja då. Nej men vad fan, näst bästa Norden, det får vi leva med. Ja. Såklart, man vill alltid vara läst på en ställning, men alltså den här killen, han var sjukt jävla bra. Det var hans, alltså det var andra säsongen han någonsin tävlade. Han visste typ inte vad han gjorde själv så. Skittrevlig, så att nu när jag har åt min telefon, vi snackar mycket där, så vi skulle Instagram-connecta för att jag ska övertala honom att åka på VM. Man visste inte riktigt vad man ville. Så, nej, men det roliga är en sån här pokal har jag redan, fast i en annan färg från Battle of Sweden 2018. Så att, kära, jag tror ni har samma leverantör. Ska vi se, nu är det Julia som har sin prisutdelning. Se om hon kan i alla fall fixa ett guld. Meillä on kolmikko enää siellä jäljellä. Kaikkia jännittää. You can still smile. Third place goes to. Kolmas sija menee numerolle 63 Ellen Virren, Finland. Kom igen nu, första guldet ska in. Vi kan inte åka härifrån med bara silver. För fan. And the second place, toinen sija, goes to competitor number 70, 70 Julia Nyby, Sweden! Ja, vi åkte guldlösa härifrån. Då åker jag på med silver. Silver med några brons och några fjärdeplatser och några femteplatser och sjätteplats. Lite gott och blandat. Ja. Men, sånt är livet. Nu laddar vi oss för VM. Men har ni tänkt på en sak? Berätta. Att nu är det bara en massa finnar som har tagit gulden. Men när vi hade i Sverige, då är det bara en massa svenskar som tar gulden. Så vi skyller på politik. Det blir bra. Wrappar vi upp här. Wrap up. Eller ja, snart i alla fall. Nu ska det ätas. Vi ska äta mongolisk buffé. Eller barbecue. Mongolisk barbecue. Glöm bort det där. Eller och sushi. Och sushi. Och thai. Och thai. Yes. En salig asiatisk blandning. Alltså, Börja med en liten sushi. den här sushi ser skitbra ut för att vara en buffé sushi. Ja. Nu har vi lite thaien. Och så väntar vi på den mongoliska där borta. Ja. Får vi se, måste vi hitta efterrätt sen också. Jag åker på 30 och 90. Det går fint. Vad är det matkoma brukar säga? När det är stopp, då är det fan stopp. Men nu är det efterrätt. Ja, just det. Då öppnar man en knapp. Sen kör man. The calorie hunt continues. Och Dumle. Man tänker alltid att det är svenskt, men det är det inte. Det är fan finns. Ja. Nu har jag så att alla ställen här verkar stänga klockan 9 på söndagar, vilket kanske är ganska logiskt egentligen, men vi tycker inte det. Så nu ska vi alltså köpa en glass för 4 euro eller något sånt där. Är det den vi ska köpa då? Är det Jättis Dragon? Ingen aning. Eller är det en daimstrut eller Jättis? Eller Muminstrut? Tror jag inte de har. Jo, där. Nej. Jo. Men vad är en Jättis med något egentligen? Det verkar vara deras grej.
Det är en låglaktos gräddglass med mango och jordgubbssmak. Jag vet inte. Nej, det lät inte Här är jättelockande. ja, det är soja i veganglass där. Men det är ju nyttigt. Alltså, allt som är veganskt är nyttigt. Hur man ser ut efter mongolisk barbecue. Sushi. Efterrätt. Kakor. Oh, don't try this at home, kids. Also, cut my life into pieces. This is my plastic fork. Own baking, heavy breathing. I don't give a fuck if it's carbs that I'm eating. Hur fan. Det här är definitionen av paltkoma. Så här blir det när man liksom har haft en periodisk fasta för att liksom tömma ut magsäcken. Och så går man från att ha knappt någon magvolym. Alltså jag har ju dragit ihop min magsäck kan man säga. Så att minsta lilla större måltid i en sån här en sittning, typ som det blev nu då med mongoliska. Ja. Man ligger under vad som man kommer överleva där. Kanske inte. Men det är mest gas på något sätt. Alltså man mår ju ändå bra. Du mår bra? Ja, det är inte att... Du ligger liksom inte på dödsbädden. Nej, det är bara så här, wow. Det är bra tryck i buken. Vissa. Ja. Det var bättre i hissljuset. Och nu blir det? Det jag suktat efter hela dieten. Prima mackmyra. Jag glömde det efter SM. Så att, ja. Skål på den då. Skål på den. Sponsrad av Pernilla Walsinger. Shoutout till Pernilla.